Så, Jag ska bestämma ekvationen till en rät linje som är vinkelrät mot den här linjen som jag har ritat. Och ekvationen för den är y är lika med 3 minus 0,5x. Så en vinkelrät linje till den här linjen som också går genom origo. Sådär. Och då är det så att vinkelrätta linjer då till varandra. De har då följande egenskap att lutningen för den första linjen multiplicerat med lutningen för den andra linjen är lika med minus 1. Så jag vet då lutningen för den här blå linjen, den är 0,5. Så jag kan ju skriva här då att K1 är lika med minus 0,5. Så då sätter jag in det så att jag får då minus 0,5. Multiplicerat med K2 är lika med minus 1. Jag dividerar med minus 0,5 på båda sidorna. så får jag att K2 är lika med 2. Så lutningen för den här andra punkten är 2. Jag vet att den går igenom origo. Origo har koordinaten 0,0. 0. Så då kan jag teckna den här andra linjen på Y är lika med Kx plus m -form. Jag sätter in tvåan istället för K här. Och jag sätter in den här punkten origo som jag vet att den här nya linjen ska gå igenom. Så jag sätter X-värdet 0 och Y-värdet 0. Och så sätter jag K-värdet 2. Så jag får 0 är lika med 2 multiplicerat med 0 plus M. Det gör att 0 är lika med m-värdet. Så den här räta linjen som är vinkelrät till den blå ser ut så här då y är lika med k-värdet som är 2 multiplicerat med x och så har jag inget m-värde. Så där har jag den vinkelräta linjens ekvation.